Välkommen tillbaka till Dead Space 3, del 3. Jajamensan, vi vaknade ju upp här precis som blev kallade och skulle träffa någon snubbe någonstans. Och vi har nästan lite hälsa här. Vi ska, innan vi går, vi fick ju plocka upp någon snubbe här. Han står där och ser lite piss ut. Macho. Ska bara... Ja, det är dit vi ska, så jag... Avvakta lite. Jag vill bara kolla runt in the crib här. Såg det ut att vara någonting? Play! Recorded message playback. Hey, look, I'm on the kommit in över någonstans här. Nej, då kutar vi vidare. Shit. Open Sesame! Jag antar att vi har haft lilla prologen, kapitel 1 där, liksom, kan man ju säga. Så att nu troligtvis ska vi tillbaka till den här planeten. Där vi fick se tutorial. Jag antar att det är ganska lugnt på den här. Där var det låst. Locked. Kolla här då. Scrap metal. Just. Låter som att det är... Nej, fel. Jag ska kolla menyn här lite. Oj. Scrap metal, ja, det, vi har lite medium health pack, lite stasis här, det är schysst. Och ammo, ja, vi kör vidare bara. Se att vi kan öppna, kolla om det finns något mer att öppna. Locked. Ja, hissa, nej, vi var bara... Anta att eftersom det är massa dörrar låsta så kan det bli kalabalik även på den här. Min polare hänger inte med, okej, det var ju luddigt. Jag tyckte vi båda blev uppkallade här. Fan vad schysst. Okej, bara för det ska jag kolla lite snabbt åt det här hållet, om vi hittar något spännande. Kan man bli belönad för att man väljer att ta en liten omväg? Vi får väl se. Här framme ser ut att ligga något. Ammo clip. Inventory is full. Då ska vi kolla här då. Jag tror inte vi behöver ha så mycket sånt här, så vi droppar. Jag tar hellre ammo. Jo, här var det någonting mer. Earth Go Fat! Artifact discovered! Schysst, nu har vi hittat två sådana där. Undrar om det är knutet till någon achievements. Det ser ut som i... Oj. Wormhole. Yes. Ja, vi ska ju upp till... Var är kaptenerna för mig? Yes, det här spelet var rätt intensivt i början, väldigt actionbetonat och inte så... Ja, det blir lite skrämmande så här, eller inte, utan det tar ett tag innan man lär sig kontrollen så man kan naila dem där utan problem. 15 seconds to target. Standing by to D-shot. Självklart. Timing, 50 sekunder kommer fram. Nu! Woof, och så kommer bara en planet upp, hoppas det är så här häftigt. Först. 5, 4, 3, 2, 1. Ah, det var inte lika häftigt som det kan vara i vissa spel. Moon! Det var inte mycket till månen. Wow! Snygg dodge! Såg inte vad som stod på. Vi var rakt del överallt. Det här är en junkyard. Mer som en graveyard. Några sign av Ellie's ship? Jag hängde efter där. Jag läser flera transponders, men ingen av dem är ours. According to the registry, they're sovereign colonies warships. Are you serious? They'd be over 200 years old. Wait, I'm getting something. Blir krig nu eller? Nu kommer vi bli nedskjutna på planeten genomför, tror jag. The CMS Roanoke. It could be Ellie. Yeah, let's hope so. All right, Rosen, close to 500 clicks. Aye, sir. Those lights. Are they beacons? Hang on. No. My! Oh, fucking Christ. Collision warning. Brace for impact. I can't. Nej, nu exploderar skiten. Det var mine som kommer flygande mot den så här. Wow. God damn it, move! Det är något quick time event här. Okej! Okay. Såja! Yes! From now! Since somebody else has a fucking plan! Look, I'll explain as I go! Carver, where can I find fan, jag skulle ha använt heal ju för fan, jag saknar ju massa...
Ja, nu ska vi åt det här hållet i alla fall. Varför det är... Nej. Ja, jag kan inte gå in. Ja, vi kutar då. Innan det... Oh, fucking Christ. Gravity offline. Fick vi inte... Mest vara med om det, att det inte är några quick time events grej. Breed, don't breed. Run for it. We just made it. Yes, nu har vi lite hälsa kvar. Ah, nu får jag äntligen den här schyssta dräkten. Mining suit här för att det var någonting. En gång i tiden, så ja. Wow, vilken blick. Han ser elak. Oh. Men nu ser jag. Dead Space. Här har vi masken. Den ganska ikoniska och klassiska ansiktsmasken numera. Hjälmen kanske man ska säga. Usch. Så, schysst. Ja, navigering. Nu ska vi bara kolla. Vart ska vi nu då? Det ser ut som vi ska åt det här hållet. Och boostar det tickar ner. Okej, okay. I can see the road. Rosen, Locke, brace yourselves. Once I release the clamps, it's gonna blow us clear of the Eudora. Everyone find something to hang on to. Ska vi använda något? Så. Release the clams, så ja. Kommer vi in nu här. Nu, activate det. Det snurrar runt ett konstigt. Oh shit. Vi bara flyger. Ha, vad händer? Okej, okay, nu gäller att undvika allting så massa miner. I can't slow it down. Try to steer towards me. I can almost reach you. Whoa. Mines. Mines. Så ja. Okej, okay, antar att vi ska flyga in här. Woho! Isaac, where are you? I'm coming! Just hang on! Woho, woho! Klarar jag på en gång. Oh shit, pommes frites! Watch it! I got it! Swear! I'm full thruster! Cows! No, they don't. Okay. There we go. Jesus. Let's not do that again. Can you make it to that cargo dock? Yeah, you think there's air on board? Ellie's SOS is coming from somewhere inside, so let's kolla runt bara lite efter om det finns någon loot här. Lite snabbt, men... Kanske var... Oxygen level är inte så jättemycket. Okej, okay, så ja. Just. Jag undrade precis vad som... Dit ska jag! Oh,
It looks like the power's out everywhere. There's no way to activate the cargo doors. I think there's a manual crank on the other door. See it? Right. I'll see if I can get it. Det stod ju oxygen. Ja. Antar att vi ska hit. Klickas. LS. Space Odyssey. Så ja. Följer bakom andan och kommer till Gabby. Och ska vi in här. Luftslussen. Så ja. Got air. Kan vi andas igen. Dust. Any sign of Ellie? No. Looks like I'm the first person through here in a long time. I'll try to open the cargo doors. Hang on. Så ja, nu vänder vi. Kinesisk sekta och sen B. Så ja. Skiftar vi vapen här till plasma cutter, laddar vi om den bara för det. Ammoklipp, vi har full hälsa, vi bara glider upp och oh, här fanns det mer ammoklipp. Här kom inte vidare, nej. Bara trampa på sånt som lyser gäller fortfarande i de här spelen. Här hade vi Heavy Standard Frame. Schysst, det ser ut att vara någon upgrade-aktig grej, okej, okay, eller? Snurrar du upp det här så? It's quiet, too quiet! Och sånt här man kan trampa... Ah, kolla! Aha! Så. Jag undrar vad jag ska göra utav... De där. It's getting hard to breathe. How much longer? Yeah, we're working as fast as we can. Mark's really pale. I can't stop the bleeding. Yeah, take Isaac. Okay, meet me at the door. I can let you in from okay. The right there. Now get in here. Give me a hand. Undrar vad man gör med dem här. Ute grejer. Ah, ingen aning. Vi får väl se. Turn around. Ska vi se hur vi ska till vänster här. Turn it. Det var någon som hade jävligt ont där, någon kvinnlig. Isaac, Ellie's SOS is coming from deeper inside this ship, but I can't leave Rosen in lock. Send me the coordinates. I'll go check it out. Here you go. Hey, don't stray too far. That's an don't order. Stray too far. Objective added. Kolla väl då. Reach the command saucer. Okay. Ska vi hitåt? Det står någon dude här framme. Han ser lite creepy ut. Ja, ah, det är min partner in crime. Han hade min värsta grejen. Tesla Core! Pick it up! Tesla Core, är det nytt vapen kanske? Nej. Undrar hur det här funkar. Han bara stå och titta där. Jag blir lite creepy på honom. Ja, ah, vi springer vi. Lugnt än så länge. Känner att det är ganska lugnt än så länge. Kaos kommer börja bli här framöver. Det är jag helt övertygad om. Men just nu så känns det ganska lugnt. Ja. Nu, saving! Då brukar det kunna hända grejer. Nu ska vi se. Jag vill ta det där. Vad säger du här då? It's a dead end. Looks like someone shut a bulkhead for quarantine. Can we cut through it? No. It's too thick. But it might cycle open if I can power it up. Okej, verkar som att vi ska trycka in lite energi här för att kunna komma vidare. Här har vi en stege upp i alla fall. Den här var ju väldigt tydlig vad man skulle göra. Åh, nu workbench! That did it. And there's a bench on the same circuit. Quest. Bench? With all the parts lying around here, I bet I can make a better weapon than this one. Yeah, smart thinking. Ska vi kolla vad vi kan göra uppgraderingar? Bench, tool construction, Tesla Core.
Heavy standard frame. Planet cracker plasma cutter unlocked. It has been deposited to your safe. Welcome to the bench. Use weapon crafting. Blueprints. Weapon upgrades. Craft items. Yes, jag förstår precis. Most weapon support lower tool. Aim and RB to fire lower tools. Rotate. Ska vi kolla då? Craft new weapon. Vad kan vi crafta för nytt vapen då? Heavy craft new. Vi tar Tesla core. These parts determine the basic projectile type of the tool. Damage speed. Det känns konstigt. Lower tool. Heavy standard frame attachment 2. Upgrade circus 02. Nu skapar jag någonting här. Jag vet inte om det var något bra. Det går säkert. Jag fick en känsla av om man kanske kan disassembla de här också sen framöver. Nu jävlar. Put into safe. Hoppa tillbaka, vi kollar blueprints, pitch black, oj jävlar, det finns en hel del vapen här, många standard frames här. Se att vi behöver ha mycket, kostar en hel del. Ja. Vad är det här? Weapon upgrades, kolla, plasma cutter brukar vara rätt bra. Add reload. Construct new circuit. Allt är bara kaos, jag har inga grejer alls. Okej. Okay. Då vi kollar in den här då lite snabbt. Craft item, safe. Vi lägger in så där någonting va? Så att vi har lite utrymme. Så ja, ja. Två medium några. Då får vi kanske äta upp det. Att jag är lite macho där och slänger in den där. Health packs. Objektet visar att jag ska in där. Men tack. Ska bara kolla. Vi klättrar upp här så länge snabbis. Bara kolla läget. Just nu känns det ganska lugnt här. Hela det här området känns ganska avslappnat ändå. Innan helvetet byter lös. Här kommer vi ingenstans. Fanns ingenting här. Vi tänker att vi ska upp här en vända vid ett senare tillfälle. På andra sidan finns det en låda att trampa sönder. Så då tar vi oss dit. Klättra ner fort. Kaos. Så, springer vi runt. Klättrar vi upp här innan vi tar dörren till vänster som öppnade sig. Eller man kan öppna den när vi slänger in energin där. The energy block. Ammo. Semiconductor. Det är någonting till upgrades. Vapen. Men just nu så lämnar vi det vidare. Vi har inte så mycket stuff så bry oss om. Så inte så mycket uppgradering. Vi ska springa vidare här. Det är nu börjas det. In progress! Jag är beredd på att det blir kaos. Okej. Det stod ingen här på en gång. En gnällig dörr var det i alla fall. Wow! Ta lugnt, ta lugnt. Spännande, spännande. Till vänster går inte att gå. Jag har ingenting här, okej. Okay. Rakt fram fortfarande. Det knarrar konstigt. Hör ni det? Det lät så här klickljudsaktigt. Det är massa grejer i taket, ser ni det? Nu triggas de. Shit också. Shit, de är fler. Två till. Shit, tyst.
son of a... Hey, guys, we're in trouble. What is it? What's going on? I just got jumped by what's left of the crew. Ja, verkligen. Det var inte alls beredd på. They didn't survive. They fell into those things. What? Okay, what do we do? You keep your weapon ready and you stay the hell away from the ventilation ducts. Stay close. Shoot for the limbs. You got that? I said you got that! Yeah, shoot for the limbs! Ammo clip. Aim and press B. Kinesis enable objects. Okej. Okay. Varför flytta för att komma fram? Jag förstod. De, vi har ingen användning för dem där. Okej. Okay. Vi tar något rum till här då. Ja, de där kanske man skulle öppna tidigare också. Shit, jag tyckte vi hade några. Jag är lite förkyld, min näsa bara rinner. Shoot limbs to dismember enemies. Ja, kolla lite taket, du ser. Vänta. Jag har ingen precis ovanför här, nej. Ta vi en till där borta då. Så ja! Då kommer en till där nere. Ah! Oh shit! Gammal luring! Använder heal så att vi får lite heal. Shit. En transducer, undrar vad den gör. 12 stycken. Ska trampa ihjäl dig. Ammo. Jag är inte så jävla bra på sikten och det är sånt man lär sig med tiden helt enkelt. Trampa ihjäl dig med så att det är en small medpack. Jag tar det lugnt. Det är kaos. För att vara väldigt lugnt så här så känns det ju väldigt... Håller vi vänster? Skit åt andra hållet. En scaff artifact. Jag är säker bara med något mer achievements det där att göra. En somatic gel. Okej, undrar vad den används till. Vi byter vapen här för att trycka massa ammo där. Vi tar ett rum till och kolla om det är så uppstyrt. Okej, vi såg skuggan men vi såg, kom inte någon, det blät massa. Tanken, undrar om den kröp utvändigt där, nu blev jag nästan bländad. Okej, det här håller verkar safe. Spring förbi dem! Helvete! Det här var ju bara skräp. Så! Baka upp den här. Näsan bara rinner. Det är lite jobbigt att vara förkyld och försöka göra det här samtidigt. Jag ber om ursäkt om det låter lite lustigt, men det är därför att jag är förkyld. Ja. Än så länge läget under kontroll, spelar lite halvdåligt, håller på att lära mig till vänster kan vi gå. Här har vi en hiss som är orange, kan vi... En lock då, yes. En upgrade circuit, trevligt. Plus 8 rate fire. Såja! Jag hjälper honom också. Jag trampar jag lådan eller? Jag ska trampa på lådan. Så! Lite snabbt inventory, hur ser det ut? Oj, ursäkta. Vi har lite uppgradering här.
vi har weapon slots, key items, ingenting. Vi har lite resources bara fått, lite där till höger. Det är bra, så kan vi ju uppgradera. Än så länge har vi bara en väg att gå. Det är ju här framåt in i dörren. Jag tycker, innan vi äntrar servicetecket, det får bli nästa avsnitt. Jag tycker att det får räcka för den här gången. Gillar ni det jag spelar in, prenumerera gärna, eftersom då missar ni inga uppdateringar. Ni får jättegärna kommentera och tummen upp. Allt sånt där gör att mitt ego blir större. Det är det det handlar om. Och på återseende. Game on!